Hjärnan är indelad i lite olika delar. Vi har en pannlob, en gästlob, en nacklob. Vi har tinningsloben och så har vi lillhjärnan. Och sen har vi den förlängda nerven som vi ser lite grann av. Vilka drabbas av stroken då? Ja, ungefär 30 000 personer drabbas varje år i Sverige av stroke. Det är rätt många. Och det gör ju då att sjukdomen räknas som en folksjukdom. Den drabbar både män och kvinnor lika. Det finns ingenting som skiljer. Gör så. Många som drabbas är äldre. Men även yngre kan drabbas. %85 av strokefallen är en hjärninfarkt. Resten då är en hjärnblödning. Det är en hög procent. Vanligast är en stroke drabbar delar av grundomloppet i hjärnan. Där hjärnan är mest aktiv. Och eftersom vi pratar väldigt mycket